Nu filmas det. Är det säkert? Ja. Oj, oj. Nej, inte så där. Ska Lennart take a little swim? Helvete! God damn it! Skönt! Det där var inte så manligt. Det där var inte så manligt att hålla för näsan. It's so cold I cannot speak. Wait. Oh, God. God damn. It's okay.